Börjar rulla bollen igen. Nisse Hellberg, Wilmer X. Klassisk låt. Äntligen är vi igång. Du vet vad det innebär, va? Jag tänkte säga att jag väntar på din coverversion faktiskt. Nej, den vill jag nog inte höra igen här. Allsvenskan är igång. Fotbollsallsvenskan. Äntligen, som man har längtat. Den här bilden tycker jag symboliserar allting. Det är vår i luften. Nåja, Patrik Winkvist har bara t-shirt på sig. Det här är så Trelleborgs FF-tränare. Men han är ju väldigt glad i varje fall. Han var inte så glad efteråt för Trelleborg förlorade premiären mot Göteborg. Men ändå, härligt att vi äntligen är igång. Det är en lång säsong. Precis, ja. Och det är härligt att vi äntligen är igång. Igår startade den. Kolla de här bilderna från Södermalm i Stockholm när folk marscherade för att se Hammarby. Över 30 000 åskådare var det på Tele2 Arena för att se Hammarby spela mot Sirius. Jag kan titta lite på hur stämningen var på arenan. Det var rätt så häftiga bilder här där Hammarby-klacken kraftsamlade. Och det är på något sätt, säga vad man vill om svensk fotboll, men bättre än så här blir det faktiskt inte när det gäller stämning. Otrolig inramning på Tele2 Arena. Matchen då, Jiloan Hamad, som visar upp kvalitet och direkt satellitresultatet 3-1 mot Sirius. Han gjorde tre mål i den här matchen, Anders. Ja. Det är en hyfsad start på säsongen, får man faktiskt säga. Det får man säga. Det ska ju bara fortsätta så här nu, antar jag. Så att, ja, men precis. Det är 29 omgångar kvar. Vi får se om man håller i här. Djurgården spelade också. Och vi ser att vad fin stämning här. De spelade borta mot Östersund. Djurgården är ju en liten outsider. Tidigt stormöte mellan Östersund och Djurgården. Kan vi titta lite bilder hur det ser ut där också. Det var Marcus Danielsson som avgjorde för Djurgården efter... det där avslutet. Kanske lite oväntat målskytt här, men glädjande för Djurgården som vann den här fighten 1-0 faktiskt. Jag såg nästan lite förvånad ut, tycker jag. Ja, det var faktiskt lite det också. Kanske inte supervan målskytt, men grymt härligt att det är igång. Det är för alla fotbollsälskare att se på något sätt den där dagen då allsvenskan börjar. Det är något speciellt och på något sätt är det starten på våren. Ja, för brist på vårtecken så får det vara ett vårtecken. Ja, men det är ett fantastiskt vårtecken. Ja, men det är skönt för dem att ha halsduk. Ja, precis. Det var faktiskt, jag var på Tele2 igår också. Det var ruggigt kallt faktiskt. Men det blir ju bättre. Det är en sak som är säker. Mm. Mycket härligheter första omgången. Men lite tråkighet också. Vi hoppas att det stannar där. Vi ska titta på bilder från när matchen Östersund-Djurgården. Mm. Ken Sema efter en duell här som får någonting kastat på sig från läktaren. Det såg först lite snö. Han själv sa att det var öl han fick kastat på sig. Ärligt talat. Räcker det inte med sånt här nu? Jo, det är väl absolut. Inte okej. Och liksom visa upp sig i tv också när man kastar in saker. Nej, det är väl ändå inte okej. Sånt här vill vi inte se på. Nej, det är inte. Och det är väldigt synd att det ska ske så här direkt också när det börjar. Vi får hoppas att den som då gjorde det här kan vara utanför arenan nästa gång. Precis. Vi kommer överens om att vi lägger ner sånt och så fokuserar vi på fotboll nu. För det är 29 härliga omgångar vi har framför oss. Premiäromgången fortsätter dessutom ikväll. Nu ska vi prata om det här. Sack them all. Det här är rubriker från England och Australien vi ska titta på. Sack them all. Vi ska prata cricket. Alltså sparka dem alla. Shame är en annan rubrik från Daily Telegraph. Det här handlar om en cricketskandal i Australien som är väldigt stor. Mm. Det handlar om Australien mötte Sydafrika. Och en av spelarna som heter Cameron Bancroft. Han fångades på bild när han håller en liten tejpbit i handen. Och det här är ett klassiskt fusk i cricket, att man tar en tejpbit och så tar man lite grus från marken och så tejpar man på bollen. Då blir bollbanan mer oberäknelig. Det här fångas han på bild när han gör i tv. Han ser på storbildsskärmen, aj då, jag syns på bild. Det här. Då försöker han gömma tejpbiten i byxan. Även det här fångas på bild. Domarna uppmärksammar ju detta. Och kommer fram och då så menar Bancroft då att men det var solglasögonputsen som jag stoppat ner i byxorna. Det visar sig vara inte sant. Efteråt så kommer det fram att det är de två kaptenerna i laget som har sanktionerat där hos Bancroft att han ska genomföra det här fusket. Och det är ju en stor skandal i cricketvärlden, inte minst i Australien. Ja, Australien är ju ett enormt cricketland också. Det här är brutalt stort. Liksom. Jätteviktig grej. Ja. Verkligen. Och vi tittar lite på en av kaptenerna, David Warner, hur han reagerade efteråt på presskonferensen. In the back of my mind, I suppose there is a tiny ray of hope. That I may one day be given the privilege of playing for my country again. But I'm resigned to the fact that that may never happen. Ja, väldigt känslomässigt såklart. Vi ser några rubriker också. Clown Under står det. Och den här rubriken från Australien tycker jag är lite kul. Why have I have got some sticky near my dick?
en underbar tabloidrubriken då, får man väl ändå säga. Nåja, tjänstosamma presskonferenser. Fick mig att spinna vidare på. Vi ska säga att de här spelarna är avstängda nu i landslaget. I deras klubblag har de fråntagits kaptensrollen. De har blivit av med sponsoravtal och så vidare. Men det här med tjänstosamma presskonferenser fick mig att spinna vidare. Finns det andra tjänstosamma presskonferenser vi kommer ihåg? Du har tagit fram tre favoriter där folk har brustit ut i gråt. Okay. Vi börjar med 2000, CJ Hunter, kulstötaren, mest känd kanske för att vara Marion Jones killen, hon som var väldigt bra på att springa. Fastnade i ett dopingtest. CJ Hunter var givetvis helt oskyldig. Ta och lyssna. I don't know what has happened. I don't know how it's happened. And how it may affect me is the least of my concerns. Ah, hade vi CJ då, men här, han har använt i nästuken här för liksom på något sätt få sympatier. Det var han, ja, en viss gråteknik där. Therese Johaug fastnade i dopingtest också. Hon körde en lite annorlunda gråtstil. Hon körde ju mer att jag gråter fullt ut här och kladda, och det var mycket bakterier och händer i ansiktet och så vidare. Vi tar, tittar på hur det ser ut. Jag lente mig, jag väntade när Fredrik kom ner för att höra efter vad vi skulle göra. Med den akuta situationen jag hade fått på läpparna mig. Ja, där hade vi den. Det var också mycket gråt där. Nu ska vi se. Min... Och sympati också. Ja, men exakt. Nu kommer min absoluta favorit. Bert Robertsson, tränare i Skellefteå för några år sedan. Han var riktigt arg för att Anders Forsberg, som nu, vi ska se de här bilderna, som sitter bredvid honom på presskonferensen, hade varit ute och pratat i media. Och han tyckte inte att de här sakerna var sanna, det Forsberg hade sagt. Det är en presskonferens, det är krystad stämning. Och då plockar Bert Robertsson fram alla sina känslor. Och det här är lite jobbigt att se, men ändå härligt. Varenda kille som jobbar i gruvan i Skellefteå. Som håller på oss. Vi ska fan inte få bli kallade lögnare och... Ah, oerhört obekväm stämning. Ah. Vad härligt ändå med obekväm stämning. Vi avslutar så på annan dag påsk med gråtfesten. Ja.